Ja, men vi har skrivit upp rätt här, så är det alltså Rippe som är först ut med en förare som jag inte vet vad hon heter än så länge. Men vi har skrivit olika till. Har vi någon som är på Rippe? Och du vet här att det är Ulrika Fredén som kör Rippe. Lokala kennelklubb med Simon. Vi önskar dem lycka till.